Tjenare Åland, det här är Hoffmaestro. Du lyssnar på Steel FM. Vakna med stil presenteras i samarbete med Pub Stallhagen. Hej, Corinne här från Pub Stallhagen. I december kör vi 4 livespelningar. Den 7:e kommer Kitto och spelar. 8:e spelar Perfect Blue Sky. 28:e kommer Oh Really. Och 29:e Greenfish. Dessa kvällar kommer vi erbjuda en 2-rättersmeny för 30 euro. Och en del av försäljningen går till Stil FM-hjälpen. Välkommen till Pub Stallhagen. Klockan den är 9:02. Nu drar vi igång den sista timmen av Vakna med stil. Och vi gör det med mig, André, och Maria Granfors. Hej! Hej! Hur är läget? Ja, men det är bara bra. Det är härligt med vitt ute och mysig start på veckan. Det är det. Det är bara en vecka till julafton. Mm. Det är skönt. Har du fått jul, Felix? Lite. Men det är lite fullt upp med vardagspussel och allting, så man har inte riktigt fått in det ännu, men det kommer. Ja, du, vardagspussel, du är föräldraledig dietist från OHS, visst är det så? Jo, det stämmer. Hur gammal är ditt barn? Han blir 5 månader nu på söndag, så just nu är det inte jättemycket jobb, utan det är mera att vara hemma med bebis. Men är inte det också ganska mycket jobb då? Jo, det är ju mycket jobb, men det är på ett annat sätt. Mm. Så det är väldigt roliga jobb. Väldigt olika och roliga jobb. Mm, ja, men det är bra. Vi ska prata lite om Stil FM-hjälpen. Du är här för att du har koll på mat och näring. Mm. Och jag tänker sådär, alltså äldre personer, mat och näring. Någonstans så känns det ju som att det är speciellt viktigt för dem att få i sig rätt näring och rätt mat. Stämmer det här? Och kan du berätta lite, hur viktigt är det? Det är ju väldigt viktigt. Mat är ju egentligen basalt för att vi ska överleva överhuvudtaget. Det är egentligen någonting som vi tar väldigt mycket för givet. Men om man ska se det krasst så är det ju att alla dör utan mat. Och det som är speciellt med äldre så är ju då att när man blir lite äldre så har man inte riktigt samma reserver. Så att de, nu är ju äldre en väldigt varierad grupp. Att om man tänker, man kan inte jämföra en 75-åring med en 75-åring, för alla är väldigt olika. Men tittar vi på just de äldre som är lite sjukare och lite skörare, så har man inte alls marginaler på samma sätt som om man är till exempel i 35-årsåldern. Och många faktorer som påverkar mycket kring maten, så det är just det här med den sociala aspekten. Och i dagens läge så tar man för givet att men det är väl bara att äta, men det är inte alltid så enkelt att äta. Och tänker man på till exempel nu kring jul och när det närmar sig det, att hur mycket av julmyset och julstämningen handlar inte om mat och gemenskap och träffas och att göra de sakerna. Och ser vi då till just temat i år, att vara ekonomiskt och ensamma äldre, så hur roligt är det då faktiskt att äta om man är ensam och sitter för sig själv? Om vi tänker för oss andra yngre, om vi skulle isolera oss och sitta till exempel vid lunchrasten, att alla får varsitt bås och så sitter vi och äter där, att hur roligt är det då att äta? Mm. Och då försvinner det ganska viktig aspekt, ett viktigt driv för att vi ska få i oss maten. Är det här alltså, går det här hand i hand att människor äldre som är ensamma oftast också har sämre med maten? Det är en ganska vanlig orsak till undernäring. Sen om man ser då till vad orsakar undernäring, så finns det ju lika många svar som det finns individer, och det är otroligt många olika faktorer som spelar roll. Och om vi först börjar med att säga att vad är undernäring och är det vanligt hos äldre, så ser vi att undernäring är väldigt vanligt. Men sen vill jag också passa på att lyfta fram att bara för att det är någonting vanligt så är det inte någonting naturligt. Det är inte en naturlig del av åldrandet som vi kan förvänta oss att ska ske. Så bara för att någon är undernärd så ska man inte normalisera det och säga men det hör till att du tacklar av eller blir mager bara för att du blir äldre, utan det är ett stort problem som går att göra något åt om man fångar upp det. Mm. Och undernärd så kan det ju bli antingen genom att du har fått i dig för lite näring och för lite mat, eller på grund av att du är sjuk och behöver mera. Och om vi då tittar, om vi benar ut lite med undernäring, så finns det, man kan dela upp det i att du har en
kvantitativ undernäring, alltså att du helt enkelt har ätit för lite i förhållande till vad du behöver. Vi behöver en viss mängd energi, och får vi för lite energi så kommer kroppen bryta ner sig själv för att frigöra energin. Mm. Mm. Men sen kan du också ha den här kvalitativa undernäringen där du äter jätte ensidigt och inte har så stor variation, att du har för få livsmedel, att det är helt enkelt en ganska smal repertoar, och då får du inte ge dig tillräckligt med vitaminer och mineraler. Men just den här kvantitativa undernäringen där man helt enkelt äter för lite totalt sett, den är väldigt vanlig hos äldre. Och hur man hamnar i den situationen, så det varierar ju otroligt mycket. Men något som jag ser med många av mina patienter när jag träffar patienter på avdelningarna på OHS, så är det att det ofta har börjat med någonting litet, och så blir det som en negativ spiral som bara blir större och större och större. Mm. Så det kan vara till exempel rent liksom somatiskt, alltså sjukdomsmässigt, att du kanske har fått en rejäl infektion och som kräver behandling, och så har du blivit att du har fått nedsatt aptit eller mått dåligt, ätit sämre, och så blir du svagare, och så orkar du inte äta, så blir du ännu svagare. Och vad händer när vi får för lite energi och blir undernärda? Då dels så blir vi ju... Det är också väldigt mycket, för när vi får för lite näring så måste kroppen gå in på sparlaga, spara in, för att vi helt enkelt ska hålla igång våra basala funktioner. Och då påverkas också vårt emotionella läge, så vi blir mer nedstämda, mer apatiska och tappar initiativförmågan. Så då blir det också att man äter sämre, man orkar mindre, man gör mindre saker till exempel. Mm. Man kanske inte orkar lämna sin lägenhet och åka och träffa en väninna eller träffa barn och barnbarnen. Och det som också händer när man får i sig för lite näring är ju att vi bryter ner vår muskelmassa för att få loss energi till hjärnan och alla andra organ i kroppen. Och det gör ju då också att det blir svårare att förflytta sig. Man kanske blir rädd för att man ska ramla. Och man kanske känner att jag vet inte ifall jag klarar av att hålla mig på benen ifall det är lite halt ute, eller jag kanske är för trött för att orka koncentrera mig, jag kanske inte ser den där tröskeln som kommer där. Mm, mm. Och det gör ju också att man blir mera isolerad. Så det anknyter lite till det temat som är i år. Så att det finns så många olika orsaker till undernäring, och många gånger så hänger de lite ihop, det är liksom helheten, så man kan sällan sätta fingret på en sak. Nej, jag tänker alltså, du har lite varit inne på det redan, just det här med undernäring, men alltså, i rapporten Hälsa och livskvalitet bland äldre på Åland så indikeras att cirka en av fem äldre på Åland skulle vara undernärda, och att andelen blir större i högre ålder. Mm. Hur reagerar du på de här siffrorna? För mig låter det som ganska mycket. Det är ganska mycket, det är det. Och de här siffrorna stämmer överens med hur det ser ut på andra ställen, både i Finland och i Sverige. Så det är inte oväntade siffror om man jämför med andra länder. Det som förstås är alarmerande är att det är en hög siffra. Mm. Och extra alarmerande när man vet att det här är ändå någonting som man i de flesta fall kan göra någonting åt. Man kanske inte alltid kan behandla varje undernärd person, men man kan många gånger förbättra situationen. Mm. Och sen beror det också på vad som har orsakat undernäringen. Är du undernärd på grund av att du har haft ett dåligt näringsintag? Så där kan du alltid göra mycket förbättringar. Sen kan man också vara undernärd på grund av sin sjukdomssituation. Till exempel om du har en svår cancer eller svår lungsjukdom eller svår behandlad infektion. Mm. Eller till exempel i svårläkta sår där man tappar mycket näring från såren. Mm. Mm. Och där är det svårare att behandla undernäringen på grund av att sjukdomen i sig tar så mycket näring från kroppen. Men du kan ändå förbättra situationen. Och när det gäller de som kanske inte är fullt lika sjuka men som har ett dåligt näringsintag, där kan man göra jättemycket. Mm. Och en av de första sakerna man behöver göra, det är ju att fånga upp det. Att man kan ju inte åtgärda ett problem om man inte vet om att problemet finns. Nej, det är bra sak. Väldigt intressant att prata med dig, Maria. Vi ska prata mer med dig. Vi ska ta in lite Weezer. Så heter kanalen
kammaren som du lyssnar på. Här i studion har jag Maria Granfors som för tillfället är föräldraledig men annars jobbar som dietist på HS. Vi har pratat om näringen och vikten av att äldre får i sig rätt näring. Jag tänker så här, Maria, ute på fältet. Du har säkert exempel på som du skulle kunna berätta lite om hur det ser ut för äldre. Och då tänker jag främst på äldre som kanske inte har fått i sig tillräckligt med näring. Vad har du sett när du har varit ute? Har du några exempel på som du kan ge? Ja, precis. Ja, exempel har jag ju i mängden där. Och precis som vi diskuterade lite i pausen, att det finns lika många människor, så lika många olika situationer finns det ju. Men en ganska vanlig situation som tyvärr skulle kunna gå att få annorlunda om man just hänvisar till årets ämne för Stilla FM-hjälpen. Så det är just de här äldre som kommer in, vi säger till exempel till akuten, och så tas de in till en avdelning och intagningsorsaken är någonting som kallas för ohållbar hemsituation, där man helt enkelt märker att nu fungerar det inte för den här personen att vara hemma längre. Och då är det ofta många olika saker som har påverkat den här situationen, och där mat och vätska är två väldigt vanliga problem. Och det som vi då ser när patienterna kommer in till avdelningarna, det är att efter bara någon dag med lite mera vätska, lite mera mat, så har de redan börjat pigna i betydligt mera. Och där ser man just det här att få i sig tillräckligt med näring, tillräckligt med energi, tillräckligt med vätska, vad det gör, men sen också att vad ska vi göra för att de ska få i sig det? Och det är ju faktiskt så i dagens läge att vi lever i ett överflöd av mat. Vi har inte problem att få i oss eller få tillgång till rätt sorts mat och rätt mängd näring. Det är inte svårt att hitta mat ute i matbutikerna. Nej. Utan utmaningen är ju att få i sig den här maten. Och där ser vi just det här med den sociala aspekten. Att när det inte är trevligt att äta, då äter vi inte i samma utsträckning. Så där ser vi just den här ensamheten, att den spelar väldigt stor roll. Och något som blir vanligt just hos äldre, det är när man förlorar anhöriga och personer i sin omgivning, när det här sociala nätverket successivt krymper. Om man inte har lika mycket sällskap och inte heller lika mycket matsällskap. Och det påverkar ätandet mer än vad vi tror. Och om vi bara tänker på oss själva, hur ofta tycker vi att det är roligt att bara sitta och äta ensamma? Utan vi vill gärna ha matsällskap. När vi lunchar eller äter middag, och nu när det börjar bli jul, att man träffas och har lite glöggmys, och det är julbord och det ena med det andra med det tredje. Men hur många gånger av de här situationerna sitter vi själva och äter? Nej. Vi vill ju ha det här sociala. Och det som vi då ser bland många äldre, det är ju, och när det här sociala nätverket krymper, till exempel hos någon där ens partner har gått bort, och mitt i allt så har man levt två stycken till att leva ensam, då är det inte lika roligt, och man kanske tänker, nej, men jag behöver inte laga mat när det bara är till mig själv, jag kanske bara kan ta en skorpa eller en liten filbunke. Och sen finns det ju faktiskt de som inte kan laga mat, och så förlorar de sin partner som tidigare har lagat all mat, och då blir det att, nej, men jag tar bara någonting litet. Och sen finns det också de som bor hemma och som nog kan laga lite mat själv och klara av sina vardagliga aktiviteter, men de har svårt med förflyttningar och att ta sig utanför hemmet, och där någon annan handlar till dem. Och det här är ju kanske lite generationsfråga, men min upplevelse är att många äldre i dagens läge vill inte heller riktigt vara till besvär. Så om man säger att barnen eller barnbarnen handlar, så säger man, ja, men ta lite av det där och lite av det där, men du behöver nog inte ta så mycket för det blir så tungt att bära. Nej, inte behöver jag ha någonting nytt av det där, att det där räcker nog. Och då blir det att man kanske köper lite för lite eller lite för ensidigt. Och kommer du inte ut till matbutiken, så ser du inte heller vad som finns där. Och som barn och barnbarn så kanske du tänker, ja, men jag köper det här som jag alltid har gjort, för det här vet jag att mamma eller pappa tycker om att äta. Men man kanske inte tänker på att kanske mamma eller pappa skulle behöva eller vilja prova någonting annat. Så det, för att sammanfatta det här, så det du säger är alltså att människor, speciellt äldre, som blir av en livssituation där de blir ensamma, också då tenderar att sen utveckla en form av näringsbrist. Ja, man kan väl säga som så att de som lever mera ensamma har en ökad risk för att utveckla undernäring. Antingen för att man får
inte har tillgång till samma variation. Men sen också att man helt enkelt inte bemödar sig, låter som ett fel ord, men att man helt enkelt inte har motivationen till att äta en varierad kost, utan det blir mycket samma sak. Och sen när man väl har kommit in i den här negativa spiralen, när man har utvecklat en undernäring och får den här emotionella och psykologiska påverkan, just att man blir lite mer apatisk, så då tappar man aptiten snabbare också. Så till slut är man i den här spiralen där man känner att det är inte riktigt någon idé att äta och maten smakar inte. Ett väldigt vanligt svar som jag får av mina patienter när jag frågar, att upplever du själv att du har något problem med maten? Så då kan de konstatera att nej, men de har inga problem att tugga och svälja, och de har nog tillgång till mat, men det smakar inte riktigt. Det tilltalar inte längre. Och då har man kommit in i den här spiralen redan. Det där låter ju inte alls cool, känner jag så här, när man sitter här och har det jättebra, så vet man att det är många äldre som lider av det här på Åland. Maria, när du träffar de här patienterna, du sa just att en grej är att de tycker att maten inte smakar, men vad skulle du säga att är de vanligaste utmaningarna för dig när det gäller de här äldre patienterna som du träffar? En av de absolut största utmaningarna, så det är ju att försöka väcka motivationen till att bryta den här spiralen, att motivera dem till att faktiskt äta och kämpa sig ur det. Och de som jag träffar är ju inlagda på vårdavdelning och är då också samtidigt ganska akut sjuka, att de kan ha en jättesvår infektion eller hög feber, eller att de har någon annan kronisk diagnos som gör att de har svårare att äta och att de kan må mycket illa och vara väldigt, väldigt trötta. Och då är det ännu kämpigare, och då får jag försöka motivera dem till att äta fastän det där och då känns väldigt jobbigt att äta. Och när man har kommit förbi den där första tröskeln så blir det lättare och lättare och lättare. Och då är det en stor utmaning sen att när de kommer hem igen, hur bibehåller man motivation att de ska fortsätta äta så att de håller kvar orken? Och då får man försöka motivera med att för många som vill kunna fortsätta ta sig ut ur lägenheten och ha kvar sin självständighet. Så där kan man försöka motivera med att om du får i dig tillräckligt med mat, att du äter tillräckligt ofta och varierat och tillräckligt mycket, så kommer du ha större möjlighet att kunna behålla dina muskler, kunna behålla din funktion och kunna leva det liv som du vill göra. Avslutningsvis, Maria, så tänkte jag lite kolla sådär, alltså många av oss så har ju någon äldre som man vet att har det lite kämpigt och som kanske lever ensam eller ekonomiskt utsatt, och jag tänker sådär, jag vet inte om det här är en svår fråga nu, men vad säger du, på vilket sätt kan vi hjälpa de här äldre, vad är det bästa, vad kan vi göra, ska vi liksom mata dem och tvinga i dem mat, eller ska vi ge pengar till dem, eller hur ska vi hjälpa på ett sånt bra sätt? Ja, det är en väldigt, väldigt bra fråga, och det finns väl, ja, för varje individ så finns det ju en specifik lösning, men min upplevelse är att just den här gemenskapen kring måltiden gör väldigt mycket, för det är ändå en ganska stor andel av de som bor hemma och de som bor på boenden som ändå kan äta rätt bra, men som behöver ha den här gemenskapen kring måltiden och den här känslan av att det är trevligt att äta. Så att äta tillsammans, att se personen, få prata, att bli sedd och få sällskap kring måltiden, så att man ser fram emot måltiden, att inte maten ska vara någonting jobbigt som väcker ångest, utan mer att man får känna att oj vad det ska bli gott med lunch och vad roligt det här ska bli och vad trevligt det här är. För den positiva känslan gör också att det är lättare för oss att äta ordentligt. Med de orden så tackar jag dig, Maria Granfors, för att du kom hit, och ha en fortsatt fin dag. Du gör ett jättebra jobb, och så hoppas vi att vi tillsammans kan hjälpa de äldre på Åland. Ja, tack själv.